Vi har bjudit in Malin och Alexander Karim som är ett av flera par som faktiskt ganska öppet berättar om vad som händer hemma. De har tre barn. och... De berättar även om inte bara den här väldigt sminkade bilden utan det är en hel del annat också. Det här är ju lite av en ny trend, skulle jag säga. Välkomna hit, tack, tack. Malin och Alexander, som alltså har blivit nya krönikörer i Aftonbladet. Ja. Där ni berättar om vad som händer hemma. Ni har tre barn i åldrarna... Med... Fyra, tio. Och 11 som ja. 12. Tänk efter lite. Har ni inget filter? Eller? Jo. jo <laughs> ett, filter. ett filter ja. måste man ha. Det är ju lite såklart. Ja, absolut. Vad är det som gör att ni tycker att det här är roligt? Du, du säger att det här är lite av din dröm. Ja, Man får mm. skriva krönika, absolut. Mm. Um, men alltså, jag, tycker att det, jag tänker att det är viktigt i dagens liksom, Insta-samhälle där allting kan bli väldigt perfekt och väldigt ent. Tonigt och liksom, Man tror att man ska vara på ett visst sätt och det finns mycket att leva upp till. så tycker jag Det är viktigt att man visar en annan sida, mm. att allt inte är så mm. perfekt. alltid Och att vi är människor. Liksom. Och Ni måste ju vara ganska överens om det. för Det är inte alltid så att den, bara för att den ena vill, att den andra också vill. Du är ju är ännu mer offentlig person som skådespelare. Mm. Känner du nej, nej, nej nu går vi för långt? här. Nej, alltså nej, jag tror att det, vårt mål är ju inte att, att blottlägga vår familj på något sätt. Så det är inte riktigt Målet. Utan målet var egentligen att vi skulle göra någonting som var alltså, som skulle hjälpa föräldrar. Vi har haft en diskussion eller en konversation som har pågått i tolv år kring, kring hur svårt det är, i synnerhet för nyblivna föräldrar att, att, liksom, att de hela tiden känner att de gör fel. Och så där. Mm. Mm. Det är ganska tuffa kommentarer också när man gör mm. ja, saker. Mm. Ja, man kan ju ge sitt barn mjölk och så bara, försöker du döda ditt barn? Mm. Ja, Men att det försöker döda så, Och där ville vi liksom visa på att Försöka visa en annan sida på det, försöka mm. få folk att slappna av lite grann ehm, i sitt föräldraskap. Ehm. Kan ni ta några exempel? <laughs> ja, körde jag en hel uppsjö? Nej, jag kan inte. Ehm, nej men, det, det är den här ständiga kritiken föräldrar ja. emellan. Jag Jämför tycker att det är så. mer mot mammor och kvinnor. Oh ja. än varje... Du klarar oh ja. det väl bättre? Är det inte så? Jo, men bara han... ja. Jag vet att du la upp en Instagram-video där du hade vår yngsta son på axlarna och så alltså dansade fram och tillbaka ja. i köket, sådär. Och Folk gick bananas och kommenterade och tyckte vilken fantastisk pappa. Och Tänk om jag hade haft en sån pappa, och gud man och få vara där. Och man bara sa, han Dansa med hade jag dansat med barnet, så hade bara, alltså, det hade har inte varit en lika... Alltså, du ja, Gud, hur håller du honom? Alltså, Vad va är det där? För Det är ju oftast från kvinnor. Jag tror att det är en osäkerhet. Mm. Att Man är så rädd att man själv gör fel. Så att mm. Man måste liksom bekräfta det man gör genom att kanske ifrågasätta andra. Mm. Det tror jag nog. Ni har ju också lyft fram era olikheter väldigt mycket. Mm. Och Det är ju spännande. Ibland är bland det lika barn lekar bäst och man söker likhet. Många gör ju det och blir besvikna mm. när det inte är så. Vad, vad vinner ni på olikheterna? Vad, vad är det som är bra med det? Alltså, jag blir ju lite mer lättsam. <laughs> och, <laughs> Hur är ni olika? Då, om du skulle beskriva? Ni, alltså, ni är olika till utseendet. Ja. Mm. Men jag, alltså jag är mycket mer strukturerad och lite fyrkantig, tror jag, mm. än vad du är. Jag är lite flummig. Ja, jag jag. Du får nog mig mm. att slappna av, och ja, jag för dig att skärpa. Ja, det skulle kunna bli ett, ett grälämne. Ja. Alltså, det kan hända det... att en strumpa hamnar fel utanför ja. strumplådan. Eller Än, just. Ja. Eh, men jag, jag tror att, att vi kompletterar varandra väldigt mm. bra i det också. Att vi, jag är ju lillebror i en stor skara, och du är ju stora syster, Och Det märks mm. i mm. vårt eh, sätt att vara med varandra. Men jag tror också att vi möts väldigt bra på mitten. där mellan mm. liksom våra olika... Så kan man väl säga att Du tar väldigt stort ansvar, mm. för du Absolut. är borta ganska mycket. Ja, det stämmer. Mm. Du ser lite så här generad ut. <laughs> ja. Ja, men ni du sa är borta ju det. för i det ditt jobb. Förebror. ska vi säga. Ja, ja precis. Så mm. filmar du väldigt mycket mm. borta. Mm. Det... Har du dåligt samvete? Man har det. Men att ha det för mycket är i koketteri... Alltså det är... Jag har ju valt det jobbet som jag har. Hade jag... Ett sant dåligt samvete hade ju gjort att jag hade valt ett annat jobb. Där jag var hemma. Så att, Naturligtvis kan jag sitta och säga att jag så otroligt. Men, mm. men det så ju... Mm. Om man nu ska vara lite sådär, betona könsskillnader så är min bild att kvinnor oftare har dåligt samvete mm. och män inte har det, av någon obegriplig anledning. Mm. Vad kan man lära sig av att ha den där attityden? Jag har ju valt det här. Ja, alltså Jag vet inte. Jag jobbar på det fortfarande. Ja. För att vi, alltså när vi är hemma, om det bara är en helg och vi alla sitter och alla gör sitt och slappnar av och så där, då har jag jättesvårt att slappna av. Medan han kan ju stänga av helt och hållet och mm. somna. Och det kan jag bli jätteirriterad mm. på. För Jag känner att jag behöver också liksom vila. Mm. Men jag har mycket svårare, och, för då får jag dåligt samvete. Yeah. Mm. Så att, så att jag vet inte. Jag försöker lära mig av det, men jag tycker jag kommer inget vart. Mm. Till ingen vart. Det finns inget dåligt samvete i att somna. Alltså somna. Jag förstår om, jag förstår om man har bebisar, då kan man mm. inte somna. De kan Nej. göra saker. Men när alla sköter sitt, ta sig mm. en tupplur, då väcker de dig. Vissa saker får man jobba på, för att ja. det är kanske livslångt lärande. på något sätt. Mm. Äh, det, det är mycket, ni har ju känt varandra jättelänge. Mm. Jaha. Ni var 13-14 år. Sen innan internet. har vi känt oh, <laughs> Det är läskigt. inga ja. såna där Tinder-par. Vad föll du för hos Malin? Malin är ju... Och det säger jag inte bara för att du sitter <laughs> nej, men Jag har ju alltid kallat henne prototyp. Hon prototypen för den perfekta tjejen. Det har jag tyckt. Liksom. Och tycker fortfarande. Vi, vi, jag följde Först och främst för att allt prat. vi pratar. Vi pratar väldigt mycket med varandra. Eh, och har långa, långa, långa par konversationer. Vi väl, eh, gillar varandras umgänge väldigt, väldigt mycket. Eh, och så har det, var det var varit mycket. hela tiden. Och så har mm. det varit nonstop. Jag vet att vi pratade när vi blev tillsammans så jobbade jag i Skellefteå och vi pratade 24 är av en timmar. Jag har en bild på när ni är unga faktiskt. <laughs> oj, oj, oj. Ja. Eh, 24 timmar på två dagar hade vi, eh, på tre dagar hade vi pratat i telefon. Aha. <laughs> vi, vi bara babblar. Ja. Du får beskriva först vad du föll för hos Alexander. Men jag, bara, jag gillar ju dig. Han är, en sån bra, han är en väldigt bra människa. Så att det, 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 det finns nån slags... Det är någonting där som... Som, bara, som inte går att ta på, men som mm. är en väldigt stark attraktion. Liksom, och, att och ni verkar ha roligt. Alltså ni skrattar mycket, mm. då, mm. Vi har ju bilder från när familjen sitter i bilen och sjunger. Det är en väldigt <laughs> rolig bild. <Ja>. Som, <laughs> det ser ut som att hela familjen är väldigt ja. Ja, i samma mood. Vi är samma. Vi, de, barnen hänger alltid med. Det är bra. Ja. Och det här är ju en väldigt man nästan bara ser på film Alexander. Ja. Men det här är på riktigt. Det här, det här är precis det, det så här ser ut varje gång vi sätter oss i bilen så är det först en diskussion om vem som ska hantera musiken. Ja. Mm. Det kan det ibland bli fyraåringen och då mm. går det ju. Och, Nej, då blir det <laughs> då, blir då, spårade. då spårade. Ja. Men det är ju alltid så här. Om man ska vara lite allvarlig så är det så att man tror ju att Sverige nu är väldigt mång må mångkulturellt att det har blivit lättare och så vidare. Men ni har också fått känna på eh, vad det vill säga att se ut som du gör Alexander. Mm. Och Det har du också fått göra. Mm. Berätta vad ni har fått för reaktioner. Alltså jag har ju fått lite såna här härliga meddelanden om att jag är en rasförrädare. Och så där. Sånt som man inte tror existerar mm. i, i nutiden. Nej, liksom. För Det är det man blir så förvånad över. Ah. Man tänker att nu är vi ju 2019. Mm. Det är så otroligt konstigt, och mm. det är ett sådant konstigt sätt att uttrycka sig på. också. Vad gör du med de påhoppen Hur känslomässigt? Alltså jag bara jag raderar dem. Mm. Jag bemöter det ju och, aldrig. att släpper det. Alltså, och och försöker släppa det. Mm. Alltså just dem kan man ju släppa för det är ju så absurt. Mm. Rasförrädare. Mm. Det, det, det går ju inte ens att ta in. Liksom. Det är ju värre när det kommer hot och sådär. Ja. Hem. Mm. Då är det ju lite, mer, då är det lite läskigare. Mm. Även om man någonstans förstår att det här är kanske människor som inte kommer att agera. Så känns det ju ändå obehagligt. Det kan ju inte veta egentligen. Nej. Mm. nej det vet hur tänker du som... Uh... Så jag har ju fått så fantligt. Man har fått hundratals som inte tusentals olika påhopp eh, i sociala medier och mejl och allt möjligt. Mm. Och jag tror att man bara, Antingen måste man bara radera dem och mm. gå vidare och försöka leva sitt liv så gott det går, eller så kan man bemöta dem, men då bemöter dem med vänlighet. Jag hade en situation där någon attackerade mig på Facebook eh, och där jag sa, men du, du verkar arg. Var, var är det som...? Och Han var, gick igång och han sa alla de värsta sakerna. Men efter ungefär en, timme, en och en halv timmes mässande fram och tillbaka mm. så fick jag honom lugna sig. Och Meddelandet slutade med att han raderade alla sina inlägg som han hade gjort mm. på olika vänners sidor, eh, alltså rasistiska meddelanden. Han raderade alla dem och ha en trevlig kväll, Karim. Mm. Alltså det var den, så att man kan ju också gå emot... Det kan man ju inte göra med tusentals Nej, man orkar väl inte. Men om. jag tror att det, det går inte att försöka bekämpa det med samma ilska. Mm. tillbaka. Men vad gör, har det gjort med dig? Det gör, naturligtvis gör att man blir äh, arg och ledsen och så där, men det gör ju också att man försöker kanalisera den ilskan till nåt kreativt. Mm. Att Man skriver en bok, mm. man, behandlar ämnena i, man Man behandlar i... ämnena är försiktig med eller man är väldigt noggrann med vilka saker man tackar ja till. Äh, att man, jag, jag har ju blivit väldigt engagerad i olika samhällsfrågor och då blir det väldigt så där, att man äh, får använda den lilla plattform man har fått som skådespelare att... Mm. att försöka göra, skapa förändring. Mm. och Det har du gjort. vi ska komma in på det men Den här blev viktig för er. För den här har ni mm. skrivit ihop. modigast i världen. Den finns inte än, men, men den snart. kommer, snart mm. kommer den. och Det här är ju också att, för era barn, va? Mm. Ja. väldigt mycket. Att skriva en barnbok som handlar om, också utseendemässigt mm. om en, en flicka som ser ut så här. Det mm. fanns inte med en flicka som bara ser ut så. Alltså det här ämnet är ju inte, handlar inte om att se ut så. Utan Det är bara en historia, men hon råkar se ut så. Mm, just det, är det. Det, som, det är det som är det viktiga. Att Och att det här handlar också om någon som vågar vara rädd. Mm. Jag är väldigt mm. rädd. Mm. jag förstår. Ja. Och Har ni testat det? Ni skrivit ihop? Ja. Hur är det? Då? Det är Jättekul, ja. och lite frustrerande. Innan. Ja, men det var den här frust mest kul. frustrationen som uppstår i allt kreativt arbete. Men det var ju smärtfritt, för, för min del. Det var ju där man märkte... För vi, test vi hade ju inte gjort det, man vet ju inte vad som kommer uppstå. Uh, men det var väldigt givande. Mm. Um, mm. Och att vi båda två hade samma idé om vem den här Alba var. För Jag personligen hade ju aldrig sett, jag hade ju inga såna här karaktärer att relatera till när jag var liten. Någon, alltså att se en svart unge på tv eller på, mm. i böcker. och så där. Saknade du det? Kom något du gjorde Ja, Absolut. Jag menar, När jag var liten så brukade jag riva mig. så här, Då blir man ju lite torr och, och vit. Det blir ett vitt sträck där. Och då brukar jag undra om jag ska klia mig över hela kroppen så här, mm. för att se ut som alla andra. Eller, um, och Jag frågade mig när ska jag bli vit. För Det fanns ju bara mm. men, vita För Det var ju bara Emil. Liksom. Mm. Uh, och Det är inget fel på Emil, men det måste... liksom... Det, det är viktigt med. att det finns nåt. Och att, alla som att det kommer in bara eh, som en naturlig del att mm. du, För Det här handlar ju om en, en saga ah. som Precis. är nåt helt annat, egentligen. Det. Mm. Eh, det är också så att eh, du har tagit ställning som har blivit väldigt uppmärksammat mm. som manlig skådespelare. Just det. Eh, du har skrivit, apropå det som hände på Dramaten mm ett inlägg som väckte väldigt mycket och fick mycket uppmärksamhet här ser vi bland annat vad du skrev eh, karriären kanske går åt helvete men nu får du vara nog och det här är apropå den film som dokumentär som gick om Josefin Nilsson Va, vad hände efteråt? efter jag du skrivit det? Mm. Vad fick du för... Karriären gick inte åt helvete. Alltså, den... blev det nej, tyst. nej, det gick inte åt helvete. Är nej. Eh, nej, karriären gick inte helt åt helvete än. Det är ju det är ganska färskt. Men det som, jag fick ju enormt mycket positiv feedback. Mm. Enormt mycket positiv feedback i sociala medier och så där. Eh, men man måste ju också förstå att även om karriären inte går åt helvete på en dag så är jag ju väl medveten om... Jag, fick, eller jag, fick, jag tackade nej till ett jobb dagen efter den här kom ut på grund av just det. Ett, ett skådespelarjobb ett skådespelar på ja. Dramaten? Nej, nej, nej. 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 Utan ett filmjobb. Men varför tackade du inte till det? På grund av vilka de hade kastat. –För Det var människor som du som eller män inte, in, som du ja, som inte, inte ville, med. ville spela med. –Precis. Och jag hörde på. Tålade du om att det var därför du tackade nej? Sa jag sa att jag inte vara med. I det här. det känns inte rätt för mig. Mm. Mm. Um, Vad fick du för reaktion och... då, då? –Jag fick en aha, ja, ja. ja. ja Okej. Okay. Alltså det var ju inte så mycket mer med det. Allting går ju via agenter och sådär. Mm. Så jag tackar ju nej via en agent som sen tackar nej till produktionsbolaget. Och jag har alltid backning ifrån mina agenter mm. i mina beslut. Och när det gäller, så att det var ju väldigt mycket positivt. Men jag vet att det finns ju också... Om du sitter i ett produktionskontor idag och du har kastat vissa människor då kommer du ju välja bort mig för att det kan bli besvärligt. Och en filmproduktion får inte vara besvärlig. Innan den ens har börjat. Tror du inte att det här har sjunkit in? Det har vi har haft metoo och sen kom det här med Josefin och ja. dokumentären Du tror inte att det här är precis det som måste till? att man tackar nej på det sätt som du har gjort? Det. absolut. absolut. Ja. Jag har ett, ett väldigt tydligt exempel. Det finns Niklas Wik som är en av Sveriges största producenter, det ringde mig och Vi ska in i ett projekt nu tillsammans um, och spela in. Och Han ringde för att meddela att vi har en arbetskollega som ska vara med på projektet. Jag vill bara säga att jag har pratat med tre tidigare mm. äh, äh, chefer till den här personen. Jag har pratat med folk som har jobbat med hen och jag har pratat med... Liksom, han, eller hon, <här> har blivit äh, äh, liksom, synad i sömmarna för att se så att det är en person som... Som är, som är bra och vettig att jobba mm. med. Och det är ju att en så stor producent ändå ringer till en skådespelare för att låta skådespelaren mm. veta att vi har kollat igenom mm. den här personen. Det är ett steg i rätt riktning. Mm. Det är ett hjältedåd tycker jag. Mm. Är det fler som har följt efter dig? Jag hoppas det. Jag, alltså, jag har inte Pratar sett ni med varandra om det här? Ja, det gör vi. Alltså, det är många som kommer fram och, och, och säger att jag ska göra samma sak och mm. jag ska också börja tacka nej. För det gäller att göra det också, inte bara tänka. Absolut. eller säga är en liten kret. Du Malin, vad tänkte mm. du? När han gjorde det... Oj. Nej, det tänkte jag inte. Det var, ju jag, det var faktiskt det var ju jag, jag som... Nu tappar vi alla ja, Precis. Nu, nu går allting åt skogen. Mm. Nej, det tänkte jag inte. Det var ju jag som, som faktiskt uppmärksammade dig på dokumentären. Mm. <laughs> och också till med att publicera den. Ja. Mm. För han, du berättade att du tänkte tänkt göra det här. Mm. Och Sen så läste du upp den, mm. och då redigerade jag den lite. Ja. Mm. Och gjorde den lite mer effektiv. Tyckte mm. Jag. Mm. <laughs> och sen så så, så jag bara kör. Du måste göra det här. Mm. Det är självklart. Mm. Du lever ju lite din dröm nu, vad jag mm. förstår för nu gör du precis det som du har ja. velat. Ja. Skriva och skriva krönikor. Mm. Ja. E, när publiceras de? För någon som vill läsa för Varannan fredag. Är ni med där. Vad tänker ni om era barn? Tycker de att det här är helt okej? Att ni alltså berättar vi, om dem? Ja, vi frågar alltid dem. Ni ja. frågar först. Ja. De äldsta. Alltså den yngsta har inte så mycket. Fyraåringen får läsa sen. Han får hänga med sen. <laughs> Men vi frågar de äldsta mm. alltid, både det, innan Instagram och innan... Om ni är det, kan, finns det en så. fara nu att, att väldigt mycket blir privat på Instagram? Att man rycks med i det här och, och kanske glömmer bort att... Barn finns med i bilden? Ja, Eller glömmer det... att de sen när de blir lite äldre inte kommer att gilla det här? Alltså jag tänker mycket på det. Mm. Och det är väl du också. Mm. Att man funderar mycket på det och det är därför vi frågar dem. Mm. Och de äldre barnen är kanske inte med lika mycket heller. Um, för att de säger nej om mm. uh, inte vill och sådär. Mm. Men jag tror det är viktigt att, att inkludera dem. Och sen så är det ju så också att det kan ju se privat ut utifrån. Men vi vet ju också vad som är riktigt privat. Mm. Och vad som är liksom och får ni för reaktioner drämsingar? när ni berättar om att din man inte är fullkomlig som förälder? Jag tycker bara det är så här, åh vad skönt. Ja. Ja. Det Jag känner det. igen mig. Alltså att ja. folk känner igen sig och att de tycker att det är befriande. Mm. Och det är väl där den riktiga faran är med, med Instagram och sociala att allting blir för polerat mm. och, och fint. Där finns det ju en fara både för yngre människor och för, för alla. Mm. att Folk hamnar i depressioner för att de mm. hela tiden ser de här perfekta liven som målas upp överallt. Mm. Ja, varannan fredag kan man läsa er. Och vill yep. man titta, i bor här i Stockholm eller reser hit, så kan man se det på Stadsteatern. Mm. Shakespeare in Love. Ja. Är det en bra mål Mm. Mycket. Ja. Jag inte alls ja, Men det är en underbar berättelse. Ja, och så är det filminspelningar som pågår, eller? Är det, ja? Advokaten säsong två börjar vi spela in nästa vecka. Mm. Det är mycket på gång. Alltså, och romandebut i höst. Du får komma och, ja. och berätta om det sen. Lycka till mm. med allt ni har på gång. Och, Takk för at ni kom. Tack för att